på fötterna. Lätt på fötterna. Kom med. Bra, fint. 40%. 40%. Börja med låga. Fint. Där. Bra. Han var väldigt fint. Cirkulera ut. Easy. Fint. Du boxas mycket fint. Bra, backa. Bra. Exakt så vill jag ha. Exakt så. Och så andra. Rör dig sidorna. Först där! Exakt så! Jag på kroppen, höger krok! Jag på kroppen, höger krok, huvudet! Så! Bra! Mohammed, jag på kroppen höger krok! Jag på kroppen höger krok! Undan! Rör dig igen! Nej, inga sådana! Tillbaka till 40%! Jag på kroppen, nästa huvud, okej? Där ja! Tillbaka! Dansa nu! Andas in genom näsan, ut genom munnen. Slappna av! Hastighet, inte straff. Hastighet. Exakt som du har gjort, inget annat. Fantastiskt jobb. Kroppen, kör! Nej. Kroppen! Han vet att du kommer med det nu. Lägg en fake framför. Där ja! Mohammed, ja och sen ut. Va? Ja och sen ut. Och sen följ ut med 1-2 direkt efter. Accelerera. Där. Börja kroppen nu. Bra! Overhook. Jobba hans hand. Där. Håll overhook. Hård overhook. Cirkulera röven mot mig. Hela tiden. Hårt. Röven hitåt. Och så en hård och tryck in den armen. Bra. Mycket fint. Jobba handleden. Du ska äga handleden. Jobba hans handled. Sprid på din bas. Stabil bas med fötterna. Bra. Cirkulera ut, Mohammed, nu. Börja cirkulera ut. Där. Och sen framåt. Och sen jabben. Och sen kroppen. Bara kropp. Ännu lägre. Bra. Lätta. Fortsätt. Rak höger kropp. Tempo. Och sen vänsterkrok efter. Där. Rak höger kropp. Låg vänsterkrok. Bra. Tillbaka ännu lägre. 30%. Nog, bara andas lite. Lätt. In genom näsan, ut genom munnen. Ingen stress. Fint så ja. Bravo. Nu, jabb huvud, rak höger på kropp. Samma som vanligt. Låg. Svenska jävlar! Rör dig mot höger håll! Nu cirkulerar åt andra hållet! Där! Fint! Svenska! Fortsätt! Rak höger vänsterkrok! Hela dagen! Kropp huvud! Där! Bra! Rak höger kropp, vänsterkrok lägger. Sista 10, gör det! Jag får se det nu, Rak höger kropp, vänsterkrok. Yes! Gubben ner höger. Sikta bröst.
Sikta bröst. Det är bara att fortsätta. 40, 40. Ja, så ja, bravo. Jag får se en dubbelhjälp höger mot bröst. Nej. Slapp av! ja. Ta det lugnt. Ta det in i där. Cirkulera. Jag mot huvudet. Börja med jabben på kroppen och sen kan du jabbkropp, högerkropp, huvud. Nej, inte så mycket kraft. Ta det lugnt. Samma styrka. Dubbeljabb höger mot bröstet. Dubbeljabb höger mot bröstet. Ja. Ser du? Hela dagen. Mohammed, jabb, uppercut höger. Han duckar. Han ska ducka. Slapp av. Mohammed, jag vill ha samma fina boxning. Skuggboxning. Kom igen, visa din boxning nu. Visa. Fina boxning. Där, ja. Bra. Visa. Där, ja. Jabb, huvud, rakt höger kropp. Tempo. Här. Rakt höger. Rakt höger. På kroppen. Börja med jabben först. Där. Bra. Mot bröstet nu. Allting mot bröstet. Dubbeljabb höger. Bara mot bröstet. Hans huvud kommer bara där. Dubbeljabb höger bröst. Hans huvud, du ser han duckar. Kom igen. Bra. Testa en höger uppercut efter du slött jabben. Efter du slött... Ja, där, ja. Håll högerhanden här. Jabb, rakt över på kroppen. Där är huvudet. Okej? Följ upp på highkicken. Just när han går in så gör du det. Följ upp på highkicken. Efter slaget. Dubbeljabb. Där. Och sen jabb på kroppen. Jabben på kroppen. Hård. Stick in. Efter den vill jag ha höger mot huvudet. Jabb, kropp mot huvudet. Fejka innan. Hård fejk innan. Jabb på kroppen, höger mot huvudet. Fejk innan. Kom fram. Dubbeljabb kropp. Rör huvudet. Bara mot bröstet. Här har vi bröstet. Ännu lägre på bröstet. Mohammed, dubbeljabb rakt höger bröst. Jo! Här är huvudet. Cirkulera undan.
spejderne til midten. Vinder af kampen med dommerstemmerne 3-0.